Hallå, hallå! Det kan du så här och välkomna till ett nytt avsnitt av vad som antagligen kommer bli en Let's Play on the Canny. Men kanske blir en infovideo också. För att detta kommer mest vara mig som snackar om varför jag inte lägger upp videor som vanligt. Ungefär. Och lite annan statistik nu som jag tagit fram som är lite intressant att se. Och jag tänkte snacka om detta samtidigt som jag bygger på en fan i grund av The Pearls. Så först lite info om Kegel, faktiskt. Ni vet nog inte vad det är, men om ni kollar i aktivitetsbaren där på sidan så ser ni att precis mellan Addiction och Ismar så finns en person som heter Kaskal. Kegel, han har varit med i någon video tror jag. Bara som statist. Om man kan kalla det så. Men han snackar i alla fall inte. Men. Det är en kille jag har träffat på. Mitt gymnasium som jag just började på. Och. Han har ju hjälpt Lekani ganska rejält. Eller inte. Ja. Inte rejält men. Tillräckligt för att det ska vara värt att nämnas. Så delvis aktiviteten som ni minns kanske var ett mycket högre tal och så bläddrade den supersnabbt. Han har fixat så att den visar riktiga minuter nu utan att man ska behöva dela och skit. Så det är jävligt gött. Men ni har inte så mycket nytta av det egentligen. För ni, jag antar att de flesta inte bryr sig om hur mycket var och en spelar på Lekani. Det ni kan ha nytta av vad det han har gjort är att han har gjort ansökningsfliken på vår hemsida väldigt mycket mer lätt hanterlig och det är lättare för mig att få dokumentation. Jag missar den fan här. Det mer jag ska snacka om är min kanal som ni ganska tydligt märkt så är jag en av de här svackorna när jag inte gör någonting. Utan jag bara är. Eller vad fan. Jag gör i alla fall ingenting. Jag publicerar inga videor eller liknande. Alla som någonsin har kollat på mig över en månad vet att alltså, de här kommer med jämna och tajta mellanrum. Jag reagerar på en sak nu, att när jag lägger upp videor, frequently, typ en varje dag eller en varannan dag, så får jag inte så mycket prenumeranter. Det liksom hoppar av en och så kommer en ny och så hoppar av en, så jag ligger nästan stilla i utvecklingen. Medans när jag inte publicera videor på någon vecka, då börjar mina prenumeranter öka. Vilket verkar ganska orimligt. Så jag funderade på det och har kommit fram till en förklaring till varför det är så här. Och förmodligen är det så då att folk ser en av mina kändare och nödvändiga videos, till exempel byggtips i Minecraft. Och så tänker de, men detta var ju en bra person. Jag prenumererar på honom och så går de in på min kanal och ser, oj, han lägger ut videor jätteofta som inte är intressant. Så slutar de prenumerera på mig, eller så undviker att prenumerera på mig från början. Och om vi ser att samma grej här nu, fast de ser att jag inte lägger ut videos också, så tänker jag, men då är han nog värd att prenumerera på. Han kommer nog inte störa min feed så mycket. Så det är vad jag uppfattar detta fenomen som. Så, ska vi ta vatten också. Nu byter jag ämne jättetrevligt. Det var inte därifrån man hoppade ner.
Det var här borta. Yes. Nu ska vi se om jag kan träffa Enderpearlen. Den sätter. Gött. Wow, jag åker i vatten. Det vill jag inte. Men vad finns det mer att prata om? Jag vill inte... inte snacka om någonting. Då blir det ju tråkigt att lyssna på. Ja, just det. Två till behöver jag. Men jag kan ju prata lite om den här mobfarmen. Jag vet inte om jag sa det, men det är Ethos Labs design. Och den går till så att på just det så spånar monster på de här ytorna. Och så går de ner, faller ner i ett hål och ja, dör. Han kör med full damage, men med tanke på att nu har det kommit en feature att monster kan ha armor med feather falling heter det. Och då är inte det lika effektivt, för om man har 24 blocks fall så dör de flesta, fast inte alla. Och då måste man ha ett jättelångt fall för att alla ska kunna dö. Så jag kör med lava istället. Och nu ska vi köra en ny vägg. Anledningen till att det är en slabs här är för att det inte ska spåna spindlar. Eftersom de kan ändå inte åka ner i hålet, så om det kunde spåna spindlar som behöver då 2x2 yta att kunna spåna på, och de kan inte spåna på slabs, så det finns ingen 2x2 yta här. Och om spindlar hade spånat så hade de bara funnits här och begränsat antalet andra mobs som kan spåna, för det finns en limit på hur många mobs som kan spåna. Kan inte den. Sen vet jag att ju fler spelare som är... eller ju mer yta som är renderat, desto fler mobs kan spåna. Så det kan hjälpa att ha många spelare inne på servern som alla är på servern där det inte kan spåna mobs. Typ få en att flyga upp jättehögt i luften så att blocken nedanför inte renderar det. Och det är också anledningen till att jag har valt den här platsen. Det är ett hav här som gör att monster kan inte spåna. Men de kan fortfarande spåna i grottor under havet, så jag har byggt den här en bra bit upp. Så hoppas jag att det är tillräckligt för att de inte ska kunna spåna i grottorna. Om alla mina beräkningar stämmer och mina antaganden, så kommer det att bli en ganska effektiv mobfarm. Så vi får bara hoppas att det är så. Men vi kanske hoppas på något annat. Jag vet inte. Men nu är det lov också. Det är jävligt gött. 500 prenumeranter specialen spelade jag in lite här om veckan. Men vi blev inte helt klara, så räkna inte med att den kommer ut detta sekel. Eller är det... ni kan nog räkna med att den kommer ut detta sekel, men det kommer ta ett tag. Jag tror vi får spela om allting och spela in det nu i sommaren. Vilket är... synd att det ska dröja så länge, så jag kanske hittar på något annat att göra som 500 prenumeranter special. Och då kan jag också ta upp det, vad vill ni att jag ska göra som 500 prenumeranter special? För ni får gärna tipsa mig om saker. Så blir jag glad. Just det! Det har kommit upp väldigt mycket
Let's Play on the Canyon på senaste. Och tycker ni att det är roligt? Eller vill ni ha någon annan serie uppe? Och i så fall vilken? Skulle jag gärna vilja veta. Så snälla, gå ner i kommentarsfältet och ge mig tips på vad jag bör lägga upp. Nya serier, nya spel, allting, helt enkelt. Är välkommet. Jag kan nämna att jag köpte Skyrim för ett tag sedan. Och tänkte, för det var på Gitteria som det är ibland. Och så tänkte jag, ja, men detta skulle jag kunna spela in. Någon gång. Vill ni se mig spela Skyrim? Det är ett ganska utdaterat spel skulle jag vilja säga. Kanske var onödigt om jag köpte det överhuvudtaget. Men det är ett, jag fattar det som ett jävligt roligt spel. Så vill ni se mig spela Skyrim? Är frågan. Om ni inte uppfattade det första gången jag ställde frågan. Så. Gå ner i kommentarerna och hjälp mig med att veta hur jag ska göra för att underhålla er på bästa sätt. Det är det jag gör. Det är det de flesta YouTubers gör. Men detta blev en någorlunda kort video. Och det var allt, så prenumerera för mera, så ses vi i nästa avsnitt av vad jag nu tänker göra. Kan sitta en bra view. Hej då!